Hejsan! Välkommen till andra advent i våran adventskalender. Och lite öppning här av luckan. Så jag tar fram stora påsen här. Och lägger undan de andra. Så ja, vi kör väl då. Och öppnar vår andra adventslucka. Här verkar vi ha lite julmys. Så att det inte blänker alldeles för mycket. Jag vet inte vilket håll jag ska vinkla den åt riktigt för att vi ska se. Men lite julmys, lite granar. Små härliga, ja, både tomtar och inte tomtar kanske. Kan man nog göra som man vill. Och vad har vi här nere då? Ett par som sitter med paket. Och en tag. Perfekt. Och god jul. Mm. Jag ska göra så att det blir lite enklare för er att se hur de ser ut. Jag har ju gjort som kockarna. Och förberett lite grann. Så två små nisseliknande figurer här. Så kan man ju välja om man vill göra dem juliga eller inte. Oj, där kom taggen. En gran och en till gran. Vi ser. Där. Till och med julmyset vart utskuret här på maskinen. En knapp. Och sen tror jag att jag har lyckats slarva bort den här lilla ringen till taggen. Det sitter en liten ring här som man kan ha en extra och sätta utanpå taggen om man vill. Den är tydligen bortslarvad. Men den var målad en gång i tiden. Vi ska se då om vi kan få lite närbild här. Granarna och tomtarna, eller små figurerna. Två sittande härliga figurer här med varsitt paket. Och det kan jag tipsa om. Det är ju inte, behöver inte bara vara julklappar, utan det där kan ju vara presenter. Eller ja, som sagt, presenter kan man ju få om man fyller år eller om det är någonting annat. Så att, tips. Och taggen då. Mm. Fullspäckat paket igen då, som räcker hela veckan ända till nästa advent. Och vad tror ni? Ska vi göra ett kort med ett par utav dem? Tänkte mig nästan det. Jag tänker att jag ska använda taggen. Och den lilla söta tomten kallar jag den för i det här fallet. Så lägger vi undan resterande så länge. Jag tror att den här får åka åt sidan lite grann också, så vi har lite arbetsyta. Och så ska vi se då. Jag har faktiskt förberett lite till, så att jag har en kortbas. En sån. Och jag har lite paneler skurna här. Så jag tänkte att vi ska försöka montera ihop dem här. Så ja, vi börjar med det tror jag faktiskt. Vi behöver ju lite tejp här på så att de sitter fast. Så hoppas jag att ni har hunnit pyssla ordentligt mycket med de stämplarna som var i första adventsluckan. Och ni får jättegärna komma ihåg att tagga oss med det som stod på lappen och det som jag visade också förra adventsöppningen. Så vi kan vara med och se. Just nu så är det ju lite krångligt med att följa taggar på Instagram. Det kommer ju liksom inte upp eller man in och tittar. Ni vet, det är ju bara något sånt här konstigt senaste eller populära eller vad det är för någonting. Så man hittar ju inte riktigt. Men vi gör vårt bästa för att se. Och som sagt, tagga oss gärna med snabel-a också, Hanglar Wings. För då får vi en heads up på vårat konto att det är någon som har taggat oss. Så då är det ju lite lättare, så kan någon åtminstone, antingen jag då brukar vara in eller så är det designteamet som är in, så kan ni få en liten gilla eller en kommentar. Men som sagt, vill jag ju hitta in först. Nu ska vi se, den här la jag fram för jag tänkte att jag skulle göra så här. Som en liten dekoration. Mm.
Man kan ju även kjolka kanterna eller riva kanterna eller vad som helst. Det här kan vara ett enkelt tips, en svart penna bara och dra en linje och sen kan man ju kanske hålla sig innanför. Jag tror att vi drar linjen här på en gång. Är man jättenoga så gör man det med linjal, men jag tycker att det är faktiskt lite charmigt att göra det på frihand. Men det är en smaksak, det gör man ju precis som man vill. Tycker man inte om vonkigt så då tar man fram linjalen. Jag är lite mer av åsikten att lite snett är också rakt, så att det funkar för mig. Så. Ska vi sätta fast de här också. Och är det någon som undrar så är det ju våra svenska papper från Maya Design. Eller våra säger jag, men svenska papper då. Jag tänker som våra som är svenska. Jag tycker att det kan man väl supporta ett annat svenskt företag faktiskt. Och dessutom så tycker jag de är väldigt, väldigt fina och behagliga färgerna. Jag hoppas att ni har tid att göra lite julpyssel och lite julkort och sånt där. Det är ju faktiskt ganska mysigt ändå när man kommer igång. Kanske träffas ett gäng och sitta och mysa och dricka lite glögg, äta pepparkakor, vad vet jag. Klippa lite papper. Färglägga lite grann kanske. Oops. Nu ska vi bara se så att få öppningen åt rätt håll med vad jag hade tänkt mig. Någonting sånt kanske. Och så ska vi då dit med de här snyggingarna också. Och jag tror den här behöver nog sitta lite på så här. Sen har jag nämligen... jag struntar i att klippa ut det hålet tror jag. Man kan ju bara ta en håltång och stansa ut det om det är så att man behöver hålet och sätta något snöre eller någonting i. Jag hoppade över det nu. Någonting sånt där kanske. Men den här lilla nissemannen vill jag faktiskt ha på lite distans. Så jag plockar fram lite tjockare tejp till han. Det blir att klippa mig i fingrarna också. Någonting sånt. Och sen tror jag att vi ska ha lite mer dekoration under honom. Jag tar lite vanlig sytråd. Kan aldrig bli fel. Om det inte slimar ihop sig för sig, men ja, det blir nog bra vilket som. Bra. Och sen gör jag nog lite försiktigt så där så tråden fastnar här och så tar vi lite extra lim på den där. Oops. Rejält med lim i den. Nästa grejer på golvet. Spännande. Så där tänkte jag mig. Så då hjälper limmet till att hålla fast den här lilla snyggingen. Sen då tänkte jag att vi skulle ha lite bokstäver.
Och då har jag varit en vända på golvet och plockat upp det som åkte ner. Händer lite grejer här. Då har vi ju faktiskt våran die här som heter God julblock. Finns lite kvar i webbshoppen och den stansar då ut två paneler, olika storlekar och sen texten God jul. Men den här stansar alltså bara ut bokstäverna. Så stansar man ut den här och ingenting, då har man hål i sitt papper där det står God jul. Lägger man en ram runt så har man en fyrkantig sån här bit där det står God jul. Så man kan sätta på en panel och så får man ju då sätta ihop, sätta i det där innehållet i det som har ramlat ur. Så den spar man om man vill, så kan man använda det till någonting. Ja, och O-et givetvis också då. Så nu ska vi se om vi får ihop det här. God. Här var innehållet till det, kan jag inte spara. J och U och L. Så de där ska vi försöka få på plats nu då. Så, försöka få det på plats här. Försöka få det något sån här rakt kanske. Vill man kan man ju använda den här som mall också, men nu tror jag att jag vill... Ja, de kanske hade suttit ganska bra nära varandra. Det beror lite på vad man har för plats också. Pilla lite så man tror att de är där de borde vara. Man kan sätta tejp på de här också. Och tipset är att sätta någon form av sån här dubbelhäftande tejp innan man stansar ut dem. Det hade väl varit det allra bästa och smartaste. Men ja, ibland kommer man ju inte ihåg allting man borde ha gjort innan. Så, god jul står det där. Och vi har en liten tomte. Redo för att åka hem till någon och fira lite jul. Så det var våran lucka på andra advent. Med de här snyggingarna. Minus en tagg och en tomte som numera sitter på julkortet. Så ha en jättefin andra advent. Och... ja, käka lite pepparkakor, ladda för Lucia. Så ses vi nästa söndag igen. Ha det så gott hörni. Hejdå!